eftermiddag. Jag är ute och skejtar lugnt för tillfället utan stavar. För tekniken framförallt. Det blev hårt i förmiddagen, så här hårt, men det är ganska hårt. Jag körde 2x25 minuter tröskel med Jonny Engström och Oskar Svåme Olsson här på banan. Klassiskt då. Nu är det lite lugnare skate. Teknikfokus. Kört en dryg timme här. Kört totalt 2 i tanken. Inklusive 20 minuter benskate. Vilket jag håller på med nu. Veckan som är igång. En lite lugnare vecka. Endast 2 fartpass. Och inte alls för många timmar. Bara 18. Så lite omladdning. Efter innan nästa veckas mängd vecka. Så vi tar det därifrån. Rakt ut på myren. Första gången för år. Grundtanken var ju att Patrik, men fick med oss Nisse också. Storlöparen. Jajamän. Hur långt tar du runt? Hur långt är det? Ja. Ja, gott. Bara ny. Nu tappar vi Nisse, du. Kommer uppe. De diskuterar dörrknoppar med Josefin som är på IKEA. Till. Fin tur. Knappt 3 timmar. Drygt 2,5 mil. Bättre på att bränna lite grann också. Bra tur. Det har ju varit om. Eller hur, Nisse? Nej. Det var sista gången i år. Vi är i rundan. Ja. Kör Brynje nästa gång då. Nej, bra. Ingen Persson favorit. Kul häng på i alla fall. Jag har typ aldrig sett det löpa, så det var uppfattande på tiden. Jaja, nu är det gjort. Nu är jag hem och käka något. Surprise me. Nu är jävlar, tar det fart. Till slut då.
små pinna. Koppar kan ju vara lite kul. Jo, men det är jävla kul för att ha experter. Vad är en expert? Det är ju jävligt relevant. Experter, ja. Jag tycker. Typ. Och varför? Det var ändå skönt. Han fäller den bakom. Det ser jävligt hårt ut. Vi missade ni något? Säkert. Vi såg ju det. Ja. Filmar det, jag filmar det till och med. Det efterhand också. Det här kommer hamna på YouTube sen, ja. YouTube. Det beror på vad som händer. Det beror på vad som händer här nu. Ja, exakt. Jag gjorde ju en sån där dans. Dans. Den här var ju fan fin, va? Skidium. Ja. Det var varm det var. Ja, chicken dance. Kommer ni ihåg den? Ja. Alldeles för väl. Vad har du gjort ifrån? Det var i Bergström. Ja, Johnny, vänd dig om så man får se brännaren igen där. Exakt. Jag tänkte också smöta in över delen av ryggen. Ja, men jag tänkte ju såhär när vi skulle staka. Jag bara, axlarna är ju värst. Jag tar dem. Sen bara, men Johnny kom nu. Så gammal såhär bara. Ja. Ja. Men axlarna är fan värst. Ja, de är fan hemskt. Och så de hade ju antagligen flagna. Där nere så det kanske, men du får ett streck istället liksom. Mm. Söndag kväll på väg hem från vad heter det? Minikärde heter det. Har varit grillat lite här med kvällsaktivitet. Hastigt, lustigt, spontant, men ytterst trevligt. Hur som helst, lite mellanveckan här veckan, om bara 18 timmars träning, inte så mycket fart heller. Syftet har varit att ladda om inför nästa vecka som blir en den första lite mer rejäla mängdveckan för i år. Där ska vi genomföra 22 timmar. Tycker ändå har varit en bra vecka, även om det blev lite småsletet sista dagarna. Men dagens vilodag har gjort gott som det känns. Så jag känner mig redo att ta itu med nästa vecka. Så det finns inte så mycket mer att säga här just nu. Utan vi stänger igen för idag. Njuter av söndagskvällen. Så hörs vi nästa vecka.